ett steg ner då. Det är svårt ibland att läsa upp i trappan och se, men hoppas att det funkar bra. Hejsan allihopa! Klockan är 8.02 ser jag där, så att nu kör vi igång dagens medlemsmöte. Varmt välkomna hit till Västsvenska Handelskammaren. Jag heter Sofia Gartman och jag jobbar med våra utbildningar här på Handelskammaren. Tillsammans med Maria Thunberg som sitter här vid min sida kommer vi att ta hand om er här nu fram till 9.30 när vi släpper ut er i den där hårda verkligheten där ute igen. Ja, Handelskammaren, vi startade 1661, över 2900 medlemsföretag. Det är helt fantastiskt och sen ser ni det geografiska upptagningsområdet som vi jobbar med här. Första frågan, vilka är här idag för första gången? Uff, det var många! Extra varmt välkomna till er. Vilka här har inte hälsat på sin granne här idag? Nu ska vi se. Dagens medlemsmöte då handlar ju om neuroledarskap, alltså kunskap om hjärnan och hur man med hjälp av det kan bli bättre i sitt ledarskap. Ska jag berätta en liten hemlighet? Det som ni gjorde här just nu, att hälsa på varandra, att faktiskt vända sig till sin granne, titta i ögonen, säkert var det någon som log, ni tog kanske till och med fysiskt i hand. Det gör att vi redan här har skapat ett bättre samtalsklimat, släppt lös lite goda såna här endorfiner, oxytociner och andra nice hormoner. Och faktiskt gör att ni öppnar upp och kommer att kunna ta emot den kunskap vi kommer dela med oss av idag på ett bättre sätt. Så det är väl lite tips att ta med er hem till era bolag. Mycket bra att tänka på. Väldigt kort om Handelskammaren. Jag sa över 2900 medlemsföretag. Det är helt fantastiskt faktiskt, och särskilt Västsvenska Handelskammaren, för de av er som inte vet så finns det 11 handelskammare i Sverige. Västsvenska här i Göteborg och vårt upptagningsområde är faktiskt lika stor som alla andra 10 handelskammare tillsammans. Det är lite coolt, då har ni ändå Stockholm och Sydsvenska och så. Man tror ju då kanske att det är bara storbolag som är medlemmar hos oss, så är det inte. Utan det är väldigt mycket medel- och småbolag som är medlemmar också. De jag kommer nämna här är ju dock de stora, för det är kanske de man känner igen. Jag antar att några av er här kanske någon gång har antingen suttit i, kört eller gjort andra saker i en Volvo-bil. Antar att någon av er har käkat tacos en fredagkväll från Santa Maria. Kan vara också någon kanske. Någon kanske har en snygg Eton-skjorta eller nude jeans eller någonting sånt. Tar man det här huset till exempel design, det är byggt av Skanska. Ägs och förvaltas idag av Balder. Det är inrett av Stilltrampolin och med en massa olika växtväggar från växtinredarna. Vi har EFG-möbler och så. Fullt av medlemsföretag i Handelskammaren. Så det är fantastiskt. Gillar vi. 1661 sa jag. Då kanske vi grävde så här Trollhätte kanal eller någonting. Kanske inte fysiskt. Men vi var i alla fall med och påverkade det. Sen dess så har vi varit med och stiftat universitet, Handelshögskolan, massa andra ställen som Svenska mässan också till exempel. Idag jobbar vi mer med lite mer moderna projekt i den Trollhätte kanal. Bland annat Svensk gymnasielärling, som är ett projekt som handlar om att lyfta lärlingsutbildningarna runt om. Att det ska bli mer intressant, både för ungdomar och deras föräldrar, för det är ofta de som är stoppet för att gå en lärlingsutbildning. Vi har Next Stop Gothenburg, som handlar om att vi är ute på lärosäten, universitet och högskolor. Där vi faktiskt tillsammans med 25 bolag från regionen är ute, till exempel nu Luleå, olika arbetsmarknadsdagar och berättar om att det är här i Västsverige som det finns en himla massa coola bolag att jobba på.
Vi jobbar också med Move to Gothenburg, samprojekt med bland annat BRG och flera andra aktörer. Där handlar det om att få hit internationella kompetens. Så att det finns en hel massa områden. De här projekten går ju väldigt väl i hand med de påverkansområden som vi jobbar inom. Det är ju stadsutveckling, vi jobbar med lokalt företagsklimat, kompetensförsörjning, infrastruktur och säkert någonting som jag har glömt, ett femte område. Men de stöttar upp varandra bra där. Och det här då, som jag sa, att vi är så pass många medlemmar, gör ju då att vi faktiskt kan vara en stark röst här för de västsvenska bolagen. Så det är fantastiskt roligt. Det här huset flyttade vi till för 3 år sedan nu, är det väl, tror jag. Detta och andra våra andra lokalkontor gör ju att vi har en möjlighet att få en massa olika människor genom våra lokaler. Ungefär 20 000 räknar vi med, kommer att vara strömma igenom här i år, ni är några av dem. Ett 40-tal medlemsmöten som det här. Ett av våra mål nu för 2019 är att nå fler personer ute på våra medlemsföretag. Så att ni får gärna ta med er en kollega nästa gång ni kommer, om det är ämnen och så ni känner intressanta. Det är superroligt att kunna dela med sig av den kunskap som finns. Vi utbildar då ungefär 1000 människor per år, både i öppna utbildningar och företagsanpassade utbildningar. Vi har vissa sådana här spetsevent, tulldagen, ett av dem, där 500 människor träffas en hel dag och pratar tull. Också fantastiskt viktigt för vår exportberoende region. Och sen, sist men inte minst, så har vi över 1400 vd:ar och chefer i våra olika chefsnätverk här inom Handelskammaren. Så det är en fantastisk källa till kunskap och erfarenhetsutbyte. Ja, det var grundkurs del 1. Vill ni ha del 2 eller fortsättningskursen, så kan ni prata med mig eller någon av mina alla kollegor som finns här runt omkring efter dagens presentation. Känns det bra? Ja, perfekt. Då vill jag välkomna Maria Thornberg. Hon kan få en varm applåd, tycker jag. Hon ser så bra. Föredragshållare. Har du satt på din lilla sån, eller? Nej. Nej, inte än. Man får alltid hålla koll på henne. Jag tänkte, Maria, du och jag, vi var ju båda med förra veckan. Då hade vi en besökare här från Harvard. Det var vår kollega Jesper som hade fått hit Harvard Business Review, som körde en sån här book release som de gör runt om i hela världen egentligen. Och då hade vi en kille som heter Kyle Ned, som var en neuroscientist och jobbade med hur egentligen beteendeförändringar. Han hade skrivit en bok tillsammans med 2 andra forskare som heter Leading Transformation. Och det är lite intressant det här med neuro och att man faktiskt nu kan liksom med hjälp av kunskap och att kunna mäta hur hjärnan faktiskt agerar, så sprider det sig in i fler och fler forskningsområden. Det var ju ett då. Man kan ju också nämna Kahneman, som ni säkert har koll på, med beslutsfattande. Det här med system 1 och system 2. I Stockholm på Handel så finns det 2 killar som jobbar jättemycket med neuromarketing. Det handlar om att liksom mäta hur reagerar vi på olika typer av kommunikations- och marknadsbudskap. Och idag ska vi då prata om neuroledarskap. Spännande! Vi tänkte så här, innan vi släpper lös Maria, så ska ni få snacka lite väldigt kort med varandra. Och det handlar om det här, forskningsmässigt bevisat, om ni känner dem som ni sitter lite närmare, så kommer ni att vara så mycket mer öppna och mottagliga. Så vi tänkte vi lägger på den här hjärnsliden. Och sen så får ni ta en liten minut med den som sitter närmast och känna in, vad tänker ni kring dagens ämne? Neuroledarskap, alltså använda kunskap i hjärnan i ledarskap, vad betyder det? Ta 2 minuter, 2 och 2. Varsågod. Thank you.
tvåan till om ni inte hörs. Jag är inte världens bästa kompis med den här. Jag har för litet huvud, för små öron så att den trillar liksom ner. Men vi ska sätta igång nu med ungefär en timme. Vi ska prata om neuroledarskap som är ett jätteintressant område. Men jag ska presentera bara lite kort om mig själv. Och så ska jag bara förtydliga, den här sista meningen här kanske är lite svårtolkad. Ja, jag fattar ju det. Det har inte kommit igång med hjärnan då, fast ni har fått göra två övningar. Man tänker att det är liksom lite prick så. Det ska läsa så, hjärnan hos en katt. Det står av lika många hjärnceller som vi har i magen, vi människor. Så är det. Dessutom är det så att 90% av serotoninet som vi har, då har vi också i tarmarna i magen. Så att det är därför man idag också kallar magen och tarmarna för hjärnan nummer två. Kort om mig, Maria Thornberg. Jag har varit forskare, doktorand på Försvarshögskolan. Där har jag forskat om ledningsgruppsarbete. Så det är det som är mitt forskningsområde. Och för några år sedan så kom jag i kontakt med neuroledarskap. Och varit superfrälst. Därför att för mig som har jobbat med ledarskap i över 20 år så var det som att den här saknade pusselbiten hittade jag. Och det som hade rört sig i min hjärna innan, det var ju kopplat till vad är det som gör att det är så svårt att åstadkomma en skillnad när man jobbar med ledare utifrån mitt perspektiv som verkligen ger ett avtryck i vardagen. Och svaret på det, det fick jag när jag kom i kontakt med neuroledarskap. Så jag har studerat området på universitetet i Skövde, i Göteborg och har pluggat i New York, USA. Ja. Så här kan man ju också säga. Redan på den tiden. Men jag tänker börja med att ge er en liten summarisk bild över det som vi är inne i idag utifrån forskningens perspektiv. Vi är inne i någonting som forskarna kallar för paradigmskiftet. Och det innebär att synen på vad som är ett effektivt ledarskap och hur det visar sig i vardagen håller på att förändras. Så vi ska bara få en kort resumé så ni är med lite grann på resan. När man började forska på ledarskap för typ 100-120 år sedan, då började man faktiskt med att forska på fysiken. För då tänkte man så här att det måste ju finnas några speciella mått som utmärker den bästa ledaren. Så då mätte man huvudomfång och bredd mellan ögonen och underarmar och så. Och då såg man ju på människan som arbetskraft. Det var lika med en maskin. Men man kunde inte hitta mycket där som garanterade att man blev en bra ledare. Och då började man istället att forska på egenskaper. För då tänkte man att, ja, men det kanske måste ju vara så att det handlar om vem jag är. Vad är det för egenskaper vi ska försöka söka efter när vi rekryterar ledare? Och egenskaper är ju någonting som vi föds med. Så det har ju att göra med vilka vi är. Där hittar man heller ingenting. När man presenterade på 50-talet någon gång, 50-60-talet, det var en jättestor, det var 50 års forskning. För man tänkte att nu har vi hittat de här egenskaperna, så då presenterade man det. Och då var det en annan forskargrupp som sa att nej, det där var ju lite konstigt för att de egenskaperna har ju alla. Det var ganska allmänna egenskaper. Som att kunna se helheter, kunna knyta kontakt med andra människor och så vidare. Så där kunde man heller inte hitta någonting. Och då gick man över till att forska på beteenden. För då tänkte man att om det inte handlar om hur jag ser ut och heller inte om vem jag är, då måste vi ju titta på vad är det en del ledare gör som leder till en effekt. Så man tittade på beteende. Och då filmade man chefer på 70-talet och så satt forskarna, som ofta då var psykologer på den tiden, och jämförde de här filmerna och försökte liksom hitta vad är det som skiljer sig åt. Och där hittar man heller ingenting.
Så i början på 80-talet så var det lite stiltje i forskningen. Man visste inte riktigt vad ska vi forska på då. Om det inte handlar om vem jag är och inte vad jag gör och inte hur jag ser ut. Vad är det som gör skillnad? Och då började man forska lite utanför organisationsvärlden. Man tittade bland annat in mycket inom politiken. Man tittade på presidenter i USA. Den hade vi ju velat sett idag. Med vilka presidenter som kunde få människor att tro på någonting. Och vilka som bytte röster mot luften. Alltså, rösta på mig så bygger jag en mur. Till exempel. Och man forskar också mycket inom skolans värld. Man tittar på vilket ledarskap behöver vi ha i klassrummet. För att få elever som var omotiverade att komma tillbaka och känna motivation. Och då började det hända grejer, och det som hände då, det var att det presenterades en ledarteori i världen som kommer från USA, som heter Transformation and Leadership. Har ni hört talas om den? På svenska säger man ofta transformerat ledarskap. Och det här är första gången i världshistorien som man har kunnat mäta effekten av ett ledarskap med hjälp av ett mätinstrument. Och det som är början på det här paradigmskiftet, det var att man började fatta att det spelar ju ingen roll vem jag är, eller hur jag ser ut, eller vad jag gör, om jag inte kan säkerställa att det tolkas på rätt sätt. Det låter ju så självklart, eller hur? Men i forskningens värld är det här ett jättestort steg. För det innebär också att idag har vi flyttat forskningsfokuset från att forska på ledare till att forska på de som ledare vill påverka. Och det är ju medarbetare, men det är ju också kunder och marknad, patienter, samhälle. Så att forskningsfokuset har flyttat. Och det innebär att man gick från att ha haft ledaren i fokus när man pratar ledarskap och när man forskade, till att vi istället pratar resultat. Vad blir effekten av mitt ledarskap? Och nu är vi inne i nästa spännande steg, och det är ju hjärnforskning. Och det innebär att det här är första gången som vi går ifrån att ha haft ett utifrån perspektiv när vi har forskat. Alltså man har tittat på chefer och organisationer, och så har man dragit slutsatser. Nu kan vi med modern hjärnavbildningsteknik faktiskt gå in och se vad händer i hjärnan. Vad händer med våra signalsubstanser och hormoner när chefen ger oss feedback, till exempel. Vad händer med oss människor när vi kommer in i ett mötesrum med personer som vi kanske inte känner så väl? Vad händer då? Och nu kan vi ju se det och mäta det. Och så det innebär att man har gått ifrån utifrån perspektiv till ett inifrån perspektiv. Och det är också första gången i forskningens historia när det gäller ledarskap där vi faktiskt kan säga, ja, så här är det. Det har man aldrig kunnat gjort förut. Så att först nu som vi har fakta kring ledarskap. Och det här vänder också upp och ner på ganska många gamla sanningar om ledarskap som vi ska prata om idag. Visst är det spännande? Så här säger forskarna idag. Och det innebär att vi är alltså inne i det man kallar för, och hör och häpna nu, paradigmskiftet inom paradigmskiftet. Hur häftigt är inte det? Så, jag tänkte att ni bara kan få prata två och två, eller ni får fundera själva också om ni vill det, eller tre och tre. Men försök att skriv ner, ni som har papper och penna, några beteenden som du skulle vilja se mer av på din arbetsplats. Vi tar någon minut för det. Det är en del av det som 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 är en del av
stund spara en eller två utav de beteenden som du önskar se mer av på din arbetsplats. Så ska jag berätta lite grann om hur hjärnan faktiskt fungerar. Det här är ju en väldigt förenklad schematisk bild förstås. Alltså, men den mänskliga hjärnan är ju ganska komplex. Och trots att forskningen de senaste 10-15 åren har tagit stormsteg framåt, så vet vi ungefär lika mycket om hjärnan som den röda pricken idag. Så det är ett outforskat område i det stora, fast det händer så mycket idag. Men i huvudsak förenklat kan man säga att hjärnan består av två delar, alltså två hjärnor som är ihopsatta till en. Och den ena, det är det som man kan kalla för tankehjärnan. Det är den delen här framme på oss människor. Prefrontala cortex heter det på ett lite finare språk. Och så har vi det som man kan kalla för känslohjärnan, som är lika med det limbiska systemet. Den här delen av hjärnan, den har varit intakt i minst 2 miljoner år. Den har inte förändrats någonting på 2 miljoner år. Och då kan man fundera lite grann över, aha, hur levde vi då för 2 miljoner år sedan? Vi levde ett helt annat liv. Vi var alltså i människans ursprung. Den delen av hjärnan, det limbiska systemet där, den är också exakt likadan hos alla ryggradslösa djur. Så där skiljer vi oss inte från. Det är någon här som har ett husdjur hemma. Ja, jag har en katt och ibland så brukar jag titta på henne för att försöka förstå hur min egen limbiska hjärna fungerar. Det går ju på instinkter hela tiden. Den här delen av hjärnan som är här framme, som man kallar cortex eller prefrontala cortex, den är den nyaste ur ett evolutionistiskt perspektiv. Så att det är den som man kallar för den mänskliga hjärnan. Det är den som skiljer oss från djuren. Så bara som exempel, jag tänkte, är det någon som vill dela med sig av något beteende som ni kom fram till i den här diskussionen vi hade alldeles nyss? Ett beteende som ni önskar se mer av på er arbetsplats? Feedback. Vad innebär det? Vad är det för beteende? Beröm eller utvecklingsdelar. Ja, den förmågan ligger ju här uppe. Det är ju unikt för oss människor. Är någon som har något mer? Skratt. Skratt och glädje. Skratt och glädje. Det ligger också här. Det kan ligga här också till viss del. Men det ligger där uppe. Något mer som ni... Initiativtagande. Det ligger också där uppe. För egentligen kan man säga att alla de förmågor och beteenden som vi förknippar med att vara människa, de är ju placerade i den här delen av hjärnan. Alltså förmågan att kunna prioritera, förmågan till självbehärskning ligger där uppe, att planera, att tänka framåt, att tänka bakåt. Så allting som har med tanken att göra ligger där uppe. Förlåt? Ja, precis. Intuition också, ja. Exakt. I den här limbiska delen av hjärnan, alltså känslohjärnan, så har vi en funktion, en liten alarmknapp som heter amygdala. Har ni hört talas om den? Mm. Ja. Amygdalans funktion, det är ju att hela tiden skanna av omgivningen för att se om det är någonting som skulle kunna hota oss. Och om det är det, direkt tala om för kroppen att du behöver agera. Och det här systemet är utvecklat under många, många miljoner år och är helt förknippat med vår förmåga till överlevnad. Så själva tanken är att amygdalan skannar av omgivningen hela tiden, och så fort amygdalan upptäcker något som skulle kunna vara hotfullt eller fara för oss, så skickar den iväg signaler till kroppen om att försätta oss i flykt eller kamp. Position. Och då är ju själva meningen med det är ju att det inte ska gå genom den analyserande tänkande delen. För då hade vi inte överlevt som art idag.
Jag menar, kommer det en bil körandes eller den tiden när vi levde på savannen, ett farligt djur, så var det inte meningen att vi skulle reflektera över det. Och bara tänka, jag undrar om den här är farlig eller för, ska jag dra eller inte dra. Utan det är ju, själva tanken är att vi bara ska dra. Och det här systemet har man forskat mycket på. Och då har man sett att det här funkar ju likadant idag på oss människor som det gjorde för 40-50 tusen år sedan. Det har inte skett någon förändring. Alltså hjärnan har inte utvecklats. Fast våran omvärld ser helt annorlunda ut. Så tittar man ur evolutionens perspektiv så är 50-100 tusen år ingenting. Det tar mycket, mycket längre tid. För hade det varit så hade vi ju haft fyrkantiga små fingertoppar, eller hur? Man kunde mässa. Amygdalan är ett alarmsystem som är igång hela tiden. Dag som natt, det går inte att stänga av. Till och med på natten är det här systemet igång och skannar av omgivningen. Och det som händer, det är att när amygdala tolkar någonting som en möjlig fara, verklig eller inte, så sänds det ut kortisol i kroppen. Och kortisol är ju ett stresshormon. Men hjärnan funkar så att den hela tiden söker balans. Så ju mer stress vi har i kroppen, ju mer belöning behöver vi. Och dopamin är ett belöningshormon. Så då vill hjärnan självmant väga ett stort kortisolpåslag i kroppen med att utöka utsöndringen av dopamin som är ett belöningshormon. Och det jobbar hjärnan med alltid. Det är hjärnans grundläggande orienteringsprincip. Och det är så, ett sätt som vi söker belöning på idag, det är ju den här. Tittar, vet du, vad jag läste, är det 30 000 gånger om dagen eller var det 3 000 gånger om dagen som vi trycker på vår telefon? Och det är ju för att det är en lätt belöning. Hjärnan söker alltid lätta belöningar, de lättaste. Eller så kan vi stoppa i oss en liten kaka kanske, eller så kan vi ta ett glas vin för vi känner oss stressade. Men det man bör komma ihåg, det är att själva det här överlevnadssystemet som man kallar det här amygdalan, det är ju själva tanken med det, det är ju att vi ska agera på kortisolet. Alltså det sänds ut kortisol i kroppen, det försätter oss, kroppen, vi får upp andningen, hjärtat, vi spänner våra muskler och så är det ju meningen då att vi antingen ska fly eller fäkta. Det gör vi ju inte. Det är inte ofta man springer hem från jobbet för man känner att det här var inte kul. Eller att man klipper till chefen. Man blir förbannad. Utan vi lagrar detta i systemet. Och kortisol är ett hormon som man kan lagra i kroppen. Och när vi lagrar kortisol i kroppen så leder det till exempel inflammation. Och det leder till att den här delen, den kloka delen vi har i hjärnan här, att den funkar, den stängs av helt enkelt. Därför vi kan inte både vara utsatta för fara. För har vi kortisol i kroppen så säger hjärnan att vi är utsatt för fara. Och då stängs ju den här kloka, för den är ju inte nödvändig då. Nu måste jag ju ha fokus på att överleva. En fråga. Så i... Låt oss säga i stater där man har terrorstyre. Ja. Det man gör på invånarna är att man stänger av deras liksom, tankeverksamheter som de är rädda. Ja. Krig, trauma, det finns en massa, precis, exakt. Ja. Så att när vi är rädda, eller när hjärnan är rädd, kan man säga, för det är inte alltid vi är medvetna om det själv. Så stängs ju den där för att dels för att spara energi. För den här delen av hjärnan tar mest energi. Men också för att vi ska ha fokus på att överleva. Så hjärnans grundläggande orienteringsprincip, den är att minimera hot och att maximera belöning. Och
Och det är en omedveten process som vi inte kan styra över. Och det är inte meningen heller. Så kan jag göra det. Man kan också säga att den här delen, känslohjärnan, det limbiska systemet, är ett omedvetet system. Och cortex som vi har här framme, det är ju vårt medvetande. Vi tar emot så här många intryck per sekund, 11 miljoner. Det är helt otroligt. Och det är både synintryck, lukt, men det är också intryck som kommer ifrån kroppen upp till hjärnan. Och av de 11 miljoner så är det 40 som når vårt medvetande. Så ni förstår att det är en process som pågår och som styr oss omedvetet. Och när man började bli medveten om hur det här systemet funkar även idag, så har man också då tagit det till ledarskapsområde, till arbetsplatser, och börjat titta på, vad fasiken, shit, är det så här vi funkar? Gör vi det även på jobbet, frågetecken? Ja. Och då har man sett att, ja, i särklass, där är i regel den här limbiska systemet ännu mer aktivt på jobbet. Så vi går till jobbet och vi tänker att vi ska vara här. Här är vi, här vill vi att alla ska vara. Och i själva verket säger forskarna... Det forskarna säger idag inom neurovetenskapen, det är att ledarskapet behöver omdefinieras i grunden. Det har ingenting att göra med det vi har tänkt förut. Och då säger man att definitionen på ledarskap, den borde ju handla om att stötta människor, bygga en arbetsmiljö som gör att den här amygdalan kanske får vila lite, känna sig lite mer trygg. För att då hamnar vi där med automatik. Det är det som är så intressant. När den här delen stängs av, då är vi där uppe. Eller stängs av när den kan gå ner i aktivitet. Och det man har sett, kopplat till det jag sa i inledningen, att det här omdefinierar många gamla sanningar om ledarskap, det är att feedback är ett av de snabbaste sätten att aktivera amygdalan. Fram till för 10 år sedan så var all forskning kring feedback gjord på den som gav feedback. Och det känns rätt gutt när man har haft sina 25 feedbacksamtal. Nu raljerar jag lite. Men hur känns det hos de som har fått feedbacken? Och då har man sett att en chef som ger en medarbetare feedback, konstruktiv feedback, väcker lätt upp det här systemet. Och det hänger ju ihop med att vi är ett flockdjur. Och att bli utsatt eller avslöjad av någon som är högre i rang, det utlöser det här systemet. När jag pratar om det här så är det många företag som säger, men det där stämmer inte alls hos oss, för att vi har gjort en NMI-undersökning och där sa jag alla att de ville ha mer feedback. Ja. Men fråga de medarbetarna vad de menar när de säger att de vill ha mer feedback. Ofta så handlar det om att jag vill bli sedd. Jag vill bli bekräftad. Jag vill ha beröm. Feedback är ju per definition en helt annan sak. Det handlar om att någon talar om för oss att vi ska göra mer eller mindre av någonting. Och det har vi ett motstånd emot. Och det som är intressant är att har vi medarbetare som är här, då ger man sig själv feedback. Det är så fiffigt. Då är vi självreflekterande. Det är då vi går ut från ett möte och så tänker vi, det kändes ju lite, det där kom ju lite sent där. Jag såg att Nisse var lite irriterad. Men jag ska vara här i tid nästa gång. Eller jag ska vara mer förberedd. Jag ska tänka på det för nästa gång. Då vi behöver ingen feedback. Men när vi är i det här systemet, då får vi feedback. Men vi är inte mottagliga då. Så idag vet man att 60% av konstruktiv feedback, som alltså som ges på ett bra sätt, gör att vi hamnar där. Och när vi är i det systemet så är vi reaktiva,
Vi är avstängda, vi är misstänksamma. Vi vill inte och vi kan inte samarbeta med andra, för då ska vi överleva. Oj, här går det undan. Så hjärnans fokus är förstås överlevnad. Och vi kan inte stänga av alarmsystemet. Det finns jätteintressant forskning där, bara som är parentes, att är det någon här som lever ensam? Sover ensam alltså? Ja. Nu vet inte ni om att det här är liksom en liten kontaktannons. Så jag vill se. Det är någon snygg kille som sover. Nej, men det man har sett är att för oss som sover ensam så är alarmsystemet mer aktivt på natten. För att vi är gjorda för att leva i flock. Vi är gjorda för att vara trygga med att när jag sover, då är det någon annan som vaktar ingången. Men lever vi själva så slås det systemet på direkt att jag måste ha koll själv. Och det är kanske därför jag brukar känna på min dörr typ 50 gånger när jag går och lägger mig. Och så på morgonen när jag går till jobbet så sitter nyckeln på utsidan. Vi har 5 gånger fler nervbanor som läser av just hot och möjligheter, och det är ju också kopplat till överlevnadssystemet. Det är ju meningen att det ska vara så. Men det innebär per definition hur vi lever idag att kritik stannar kvar 5 gånger längre än beröm. Vi behöver, eller man kan säga också, vi behöver 5 gånger mer beröm för att det ska väga upp att vi får kritik. Ni är säkert likadan som mig där, om man får utvärdering på någon föreläsning eller någon kurs jag har hållit, så här, hittar man någon som skriver där, det här var inte bra, då är det ju det jag läser. Och kan gå och älta sen också. Den jävla människan, det var någon där som satt längst fram som såg sur ut. Men allt det andra, det är liksom bara passera förbi. Så här kan man också uttrycka i lite grann i förenklad form hur hjärnan faktiskt fungerar. Och per automatik när vi är i det här limbiska systemet så går vi från en känsla eller ett intryck till en handling. Det är alltså en reaktion som är omedveten. Ja? Kan man inte lära sig, så att du har ett jobb som är väldigt farligt eller åker stört. Ja. Det som skulle vara farligt för mig gör att jag flyr. Kan man inte lära sig att handskas med det så att ja. Det sist är det inte ett hot. Mm. Som andra av de som lever i krig till exempel länge. Inte helt stänger av det för att de lär sig. Ja. Det är hoten. Ja. Det är vardag. Ja. Precis. Vi kommer till den alldeles strax. Ni ska få fundera lite grann och så ska ni få lite tipsa mig på hur man kan själv arbeta medvetet för att liksom få ner sina amygdala aktivitet. Det tar 0,3 sekunder för en känsla eller ett intryck att leda till en handling. Så vi har liksom ingen möjlighet där att stoppa det, för det sker med per automatik. Och det behöver träna på, det är kopplat till din frågeställning. Det är ju att hur får vi upp det i den här kloka delen av den tänkande hjärnan, så att vi har möjlighet att göra ett medvetet val. Eller hur? Det är det det handlar om. Jag bara fråga, är inte det kognitiv metodik, hela kognitiva sättet, terapi och allting? Absolut. Är det precis väl på de här? Ja, absolut, precis. Det man säger idag, som är, man säger liksom, nytta i den här eviga diskussionen, känsla, tanke, handling, vad kommer först, vad leder till vad? Att idag säger forskarna att det börjar alltid med en känsla eller ett intryck. Nu tänkte jag att ni kan få prata lite grann om det. Som han här så smart tog fram långt före alla andra och förstörde min presentation. Men bara någon minut kring, vad tänker du att du kan göra? Vilka strategier kan du använda dig av för att förhindra eller minimera risken att det man kallar för att amygdala blir kidnappas av våran amygdala. Så vi pratar någon minut kring det bara. Ja.
på någon bra strategi som ni kan använda för att inte bli kidnappade av er amygdala? Fysisk träning. Bra. Mm, det är jättebra. Mental träning. Vad tänker du med mental träning? Det är så att man lär sig då att man befinner sig där nere men att man måste upp. Jag har inte här bak. Kan ni... Aha, mental träning sa jag. Nu har vi två bud här framme på första och andra raden. Det ena är fysisk träning och det andra är mental träning. Mm. Bli medveten om vad det är som triggar igång med känslorna. Ja. Som gör också att jobba in för tankar som också triggar igång. Ja, exakt. Och att jobba med tankarna som triggar igång nya känslor och nya beteenden. Just det. Det är bra. Sen hade vi något där bak. Ja. Andning. Ja. Mm. Vad tänker du med andningen? Att inte andas. Sluta andas. Må bättre att sluta andas. Ja. Ja, men det är ju väldigt enkelt så här. Ja, just det. Och när man djupandas så stänger man ju av. Exakt. För det, processen går alltid åt båda hållen. Alltså vi påverkar ju hjärnan med kroppen och hjärnan påverkar kroppen. Så det är alltså en process som pågår hela tiden. Jag fick ju lära mig att man ska prata med sina amygdala på kanske ett ganska praktiskt plats. Ja. Inför en presentation så var det så här, okej, tack kompis för att jag blir stressad nu. Du får igång mig lite nu. Och det är lugnt. Precis. Liksom. Tack exakt. För det. Så att man blir medveten. För det ni pratar om, jag tolkar in i det ni säger, det är ju att den röda tråden är ju att få upp det medvetandet. Att på något vis öppna upp och koppla det som händer till min cortex, min tänkande hjärna. För då har jag ju en möjlighet att påverka. Jag har några andra tips här. Ja. Nej, men man kan väl konfrontera föran också och hotet så att säga. Att känner du absolut. Av kollegor prata med personer. Börja klippa till chefen. Men det är faktiskt väldigt bra tips. Ja. Det är ett av mina råd faktiskt. Här har ni några små tips som ni ska få av mig. Det kanske bästa sättet att lugna ner amygdalan, det är att bli en flockmänniska. Att hitta en trygg grupp. Vi är ju gjorda för att ingå i en trygg flock. Det, utifrån hjärnans överlevnadsperspektiv är det bästa och kanske det enda sättet för oss att få amygdalan att våga koppla av. Och då tänker man sig, hur funkar det på jobbet? Hur många har en trygg flock på jobbet? Som ni har vuxit upp med och känner väl och litar på alla. Det är inte riktigt så, utan vi ska gå in och ut ur en massa olika flockar. Varje gång du går in på ett möte så möter du en ny flock. Och utifrån hjärnans perspektiv så upplevs det hotfullt. Agera ut ilskan. Där ser du, hade rätt där. Alltså, det är ju så att kortisolet lagras ju i kroppen ända tills vi bestämmer oss för att göra oss av med det. Och gör vi oss inte av med det så leder det till sjukdomar och leder till inflammationer i kroppen. Så ett bra sätt är ju då att agera på att är jag arg så är jag arg. Och då kan man fly eller fäkta. Då kan man välja dem. Så man kan springa hem från jobbet eller man kan klippa till någon. Det funkar nog på fredagar, tänker jag. Och det här med träning också. Det finns jättemycket forskning idag som visar att träna är bra. Och bland annat för att det just tömmer kortisollagret. Och att det också ökar dopaminutsöndringen. Och då mår ju hjärnan som bäst. När den har den balansen. Så kan jag ge ett annat lite tips här. Man ska jobba en kvart max och sen ska man vila några timmar. För vi är gjorda för det. Vi är gjorda för återhämtning. När vi inte får återhämtning, då kommer hjärnan i balans. Väldigt lätt. Och då har man tittat på hur levde vi? Hur borde vi leva utifrån hur hjärnan faktiskt fungerar? Då har man kommit fram till att om man jobbar en kvart, och så går man och lägger sig och sover några timmar.
så kommer vi vara optimalt på vår topp. Det är bra, va? Mm. Sen kan man skriva hat- och hotbrev. Det är också väldigt effektivt sätt att dämpa ner amygdalan. Och då menar jag inte att ni ska skicka breven, utan ni ska kunna skriva dem. För forskningen visar att om du är rädd, har ångest, är arg eller irriterad och skriver ner det, så tar du bort 60% av känslan direkt. Och du behöver inte formulera det så, och absolut skicka inte detta till chefen. Men man kan ändå skriva ner det. Jag har jättemånga sådana sparade mejl i min, vad heter det, sparkorg eller vad heter det, som jag skriver till olika chefer. Som jag inte har skickat då. Och sen det här med sluta tänka, det är ju kopplat också till meditation och mindfulness, som har visat sig vara ett jätteeffektivt sätt. Och kärnan i meditation och mindfulness, det är ju kanske inte att sluta tänka, men det är ju att sluta reagera och agera på våra egna tankar. Att se dem lite mer neutralt. Så att vi liksom inte knyter oss fast vid dem. Så det är effektiva sätt. Nu tänkte jag prata bara lite kort här om hjärnans budbärare, det vill säga våra signalsubstanser, hormoner, som är kopplat till ledarskap. Så jag tänker att ni ska få göra den här övningen. För man kan påverka signalsubstanser med sin kropp. För som jag sa så hänger ju systemet ihop åt alla håll. Så om ni reser er upp nu bara reser upp. Så vet man att när man reser sig upp så ökar halten av dopaminbelöning. Därför att kroppen förbereder sig nu på att det kanske ska hända någonting här. Det blir rörelse. Och om ni ställer er så här, brett mellan benen och lite så kan det stå. Då stiger testosteronhalten i kroppen. Det är väl häftigt, va? Så vi kan ju påverka våra hormoner genom att röra vår kropp. Men också genom våra tankar, som nu kan vi sitta ner igen, så ska vi få testa en annan grej här. Det finns förresten forskning som visar att när man stänger in människor i ett rum som inte känner varandra, och så ber man dem välja ut en ledare, så väljer gruppen alltid den med mest testosteron. Det är nu man ser hur karlarna får ett nöjt flin. Men det är så här att kvinnor har ju mycket mindre testosteron i kroppen, ungefär en sjättedel av män. Men man jämförs med sin egen grupp, så att säga. Så att det har ingenting med köns, utan det kan lika gärna vara en kvinna. Men den kvinnan då har mer testosteron än de andra kvinnorna. Och att vi kan påverka våra testosteronnivåer genom att sträcka på oss. Genom att inte sitta så, utan lite så. Men vadå, kan man lukta sig till det då? Eller? Ja, det är feromoner. Alltså vi har ju vi är ju gjorda under flera miljoner år på att kunna läsa av varandra på alla möjliga nivåer. Och vi har ju den förmågan med oss, ja. Så på något vis kan vi bedöma andra människors olika signalsubstanser i kroppen. Ja. Vad är den evolutionära poängen med att välja en ledare som har högt testosteron? Är det liksom att man upplever situationer som hotfull för att man är instängd i ett rum där man inte känner varandra? Eller? Hög testosteronnivå är ju förknippat med tävlingsinstinkt, motivation, vilja, styrka, så det är därför. Det är precis som med alla andra flockdjur. Men det man har sett och som är intressant, och som jag skulle vilja säga kopplat till det här, det är att när den här personen som har mycket testosteron också har kortisol i kroppen, så blir effekten den motsatta. Och hur många ledare med mycket testosteron i dagens värld
har noll eller väldigt lite kortisol i kroppen. Och det är nu jag brukar säga att ni män här nu som var lite tuffa alldeles nyss och tänkte att ja, men jag har jättemycket test. Ni kan få komma över fram så kan jag mäta det. Och då var det ingen som ville. Nej, men det är jätteintressant. Får jag snabb fråga bara? Ja. När det gäller tendensen då. Tjoho, här gör jag. När det gäller tendensen att välja då ledare utifrån de här, för det var intressant. Mm. Påverkas valet av väljarnas kortisolhalt också? Det vill säga, kan man tänka sig en man med semihög testosteronhalt och väldigt hög kortisolhalt tenderar att välja en Trump-figur så att säga? Det skulle kunna, jag kan inte svara ja, men det låter ju som att det skulle kunna vara så. Alltså rent så, men jag har inte sett att jag kan hänvisa till någon studie eller forskning eller. Men jag kan kolla och jag kan hitta. Ja, det är spännande. Ja, det är jättespännande, men jag tror att det skulle, jag kan tänka mig att det är så. Okej. Okay. Ja. Jag tycker det är intressant med kulturer också där jag pratar om. Ja. Vad du säger liksom, vad vi är inne på här med att konfrontera och med sina hot och så vidare. Så man har olika kulturer, tar Italien till exempel, där man vill gärna tala om hur man känner och tycker och tänker. Mm. Och då kanske man blir av med en del av det här, medan i svenska kulturen bara håller truten och bygger upp kortisol, då kanske alla bara blir fördummade. Exakt, och så går vi hem och dricker vin eller... Och så blir vi ineffektiva och så valutan förlorar. Eller går hem och skäller på någon annan. Men absolut, visst är det så. Vi är ju gjorda för att kunna agera på kortisolet, det är viktigt att komma ihåg det. För när vi inte gör det, då behöver vi hitta något annat sätt att göra det på. Och vi vet ju att fysisk träning funkar, vi vet att återhämtning funkar och de här tipsen, skriva hotbrev till chefen och så vidare. Någon fråga där bak? Ja? Ja, jag tänkte bara på det du sa om man kombinerar höga halter av testosteron och kortisol. Ja. Menar du att det blir motsatta? Ja. Vad menar du då? Jag menar att de... När man gör den här studien och så låter man personer välja ut en ledare, då väljer de en med högst testosteron. Så när man forskat och sett på hur lyckas de, då blir de bra chefer. Ja, jo, men det funkar ju om de inte har kortisol i kroppen, för då slår det ut. Och den kombinationen är ju, om man säger, livsfarlig. Då är det ju bättre att gruppen väljer en ledare med mindre testosteron. Ja, nu så ska vi få göra en liten övning här. Det här är min katt. Hon heter Miss Piss. Så fin. Så ligger det en liten öronpropp där. Ser du där? Men det ni ska få göra nu är att ni ska få lära er att påverka era hormoner i kroppen genom att blunda först och tänk på något du tycker om, något du längtar till eller någon du tycker om. Känner ni hur det känns i kroppen? Och sen så byter vi strategi här nu, så nu tänker jag på något. Det här var när jag var i Marocko. Då kom det en kille och slängde en orm på mig. Jag ser faktiskt lite rädd ut. Men inte nog med det. Han skulle dessutom ha betalt efteråt. Så han jagade mig genom hela Marrakesh. Men blunda nu och tänk på någonting som ni är rädda för. Fantastisk metod. Forskarna säger att vi alla människor har någonting som man kallar för det sweet spot, som är den ultimata mixen som just du behöver för att prestera maximalt. Och den består utav någon slags mix av de här två. Att det så behöver vi för att prestera maximalt någon form av spändhet i kroppen. Kanske lite rädsla som gör att vi blir mer fokuserade.
Så då tänker man så här, så man går in på ett möte och man känner sig helt avslagen. Jag ska sitta här igen och gud, jag orkar inte, jag har ingen energi till detta. Då kan man genom att tänka på någonting som man är rädd för få upp den, den energinivån i kroppen. Så man behöver alltså hitta exakt rätt mix av dopamin som är ett belöningshormon och adrenalin i kroppen. Och det kan man testa själv då genom att just tänka, känner man att man är irriterad, nu ska jag ha lönesamtal med min chef igen och jag får väl ingen löneförhöjning nu heller. Och så kanske man är lite irriterad och så känner man ändå att ja, går jag in på det här mötet nu och är lite irriterad så blir det inte bra. Ja, men sätt er då och blunda och tänk på något som ni tycker om, något ni längtar till, någon ni längtar till. För då får man upp dopaminet i kroppen och vi läser ju av varandras signalsubstansnivåer hela tiden. Ni kan tänka på min katt om ni vill det. Hon har en egen Facebook-sida. Och då säger man att den här mixen den är unik för alla människor. Så vi har liksom vår egen som hur mycket spänning behöver jag och hur mycket dopamin behöver jag. För att vara på topp. Nu tänkte jag att vi ska prata lite grann om SCARF-modellen. Har ni hört talas om den? Mm. Så, nu ska ni få tänka igen här. Så, blunda och tänk på ett tillfälle när du fick en belöning. Beröm, belöning. Och hur kändes det i kroppen? Sen byter ni detta mot att tänka på ett tillfälle när du kanske kände dig hotad eller hade väldigt ont, alltså fysisk smärta. Och hur mådde du då? Vad tänkte du då? Det här är grunderna i SCARF-modellen. Den utgår ifrån när man har börjat att titta på det här utifrån hur hjärnan fungerar och hur det påverkar oss på jobbet, så såg man ganska snabbt att när våra sociala behov är tillgodosedda, då reagerar hjärnan på samma sätt som när vi får en belöning. Då mår man rätt gott och man känner sig motiverad och man tycker det är kul med andra människor. Och tvärtom, när våra sociala behov inte är tillgodosedda på jobbet, då reagerar kroppen, hjärnan, på samma sätt som om vi har varit utsatta för ett hot eller fysisk smärta. Det är samma processer som startar. Och det man vet idag, det är att det är få av oss människor som har ett jobb som får våra sociala behov tillgodosedda. Så de flesta av oss, en stor del av arbetsdagen, går omkring med ett system som agerar utifrån att jag är hotad eller har ont. För det sociala är så viktigt att vi får det tillgodosett. Det är på det sättet vi funkar och det är på det sättet vi kan få ner amygdalaaktiviteten. Den här forskningen, de här rönen som har kommit fram nu de senaste åren, de är så omvälvande så att det är forskarna i behovspyramiden. Ni känner igen den här. Det här är en förenklad variant. Först har vi de fysiska behoven, mat och vatten och tak över huvudet och sömn och det. Och sen kommer behoven av att relatera till andra när det väl är uppfyllt. Och sen så har vi utvecklingsbehoven, självförverkligande. Och nu säger forskarna att titta vad jag har gjort snyggt här. Oj. Så måste vi bygga om den. Därför all forskning utifrån hur hjärnan fungerar och hur den påverkar oss i sociala situationer visar att behovet av
trygga sociala relationer är minst lika starkt som behovet av mat och vatten och syre och allt det där. För att det är så starkt kopplat till vår överlevnad. Så det handlar ju egentligen om att SCARF-modellen är ett sätt att jobba med att få upp oss till den kloka tänkande delen av hjärnan. Att hitta olika strategier för det. Det är det SCARF-modellen har förpackat och kopplat just till arbetssituationen. Och att vi ska få en amygdala som inte är så aktiv. När man började forska på det här, man har då hittat fem faktorer eller fem nyckelområden som starkt påverkar. Så var status det som påverkade mest. Alltså, och det har ju att göra med att vi är ett flockdjur. Så en lite, att bli nedflyttad i status eller i rangordning, det upplevs av hjärnan som att vi blir hotade till livet. Det är så starkt förknippat med överlevnad. Och då får man tänka sig igen, man får tänka sig, hur levde vi för 10-20 år sedan? Jo, då var det ju liv och död att bli utesluten i gruppen eller att bli nedputtad i rangordningen. Det var ju den tryggheten som vi kunde bygga tilliten kring. Att vi visste min egen plats och andras plats. Och då kan man koppla av. Och det är samma sak med flockdjur, om man tittar på hundar eller hästar eller vad som. Men när du säger status, det är liksom den upplevda statusen. Ja. Mitt värde i relation till andra. Man har tittat på det här, så ett exempel på när vi påverkas väldigt starkt, det är om vi till exempel är på ett möte och sen så får vi feedback inför de andra utav vår chef. Och det behöver inte vara så här jättenegativt, utan det är som det är. Ja, du skulle du kunna komma lite i tid nästa gång, så hade det varit bra. Så är det. Och forskarna menar också på att vi i varje samtal vi har med en annan människa, varje samtal, även vardagssamtal, så mäter vi på något vis vår status. Genom att vad vi tar på oss på morgonen, det börjar ju redan där, så har vi någon slags, och sen så håller vi på med det, och för att det är så starkt kopplat till överlevnad. Så här ser SCARF-modellen ut i sin helhet. Det är ju en akronym, det är en förkortning av de engelska orden som står där nere. Men status, att känna att jag har koll på min betydelse i relation till de andra. Och det här är ju förstås en utmaning om vi tittar på moderna arbetsplatser. För det är ju återigen det här, vi är ju inte liksom i en grupp hela tiden som jag har känt sedan barnsben. Utan vi går in och ut ur olika grupper, och varje gång vi kommer in i en ny gruppkonstellation så måste vi liksom mäta den här statusen. Så det pågår ju hela tiden på jobbet. Oj, nu hängde det någonting där. Visshet, att veta vad som ska hända. Att kunna förutse framtiden. Autonomi, jag har en känsla av att jag kan göra ett val, jag har en har kontroll. Tillhörighet, att vara en del av gruppen. Det har visat sig i den här forskningen att utanförskap, till exempel mobbing, upplevs också lika starkt av hjärnan som om någon står och håller en kniv mot strupen. Det är samma reaktion i kroppen. Så det påverkar oss väldigt starkt. Jag tänker på många ungdomar som är utsatta, mobbing och så. Så kan man ju tänka sig själv att det inte är så lätt att prestera i skolan om man har en kniv mot strupen. Och rättvisa. De här områdena som man har hittat som lättast aktiverar det här hotsystemet, att amygdalan tar över,
just kopplat till jobbet. Så jag tänker att ni ska bara få känna lite grann på den här modellen genom att blunda. Tänk på en situation på jobbet som påverkade dig negativt, en social situation. Alltså att det var andra människor inkopplade. Det behöver inte vara någon stor grej, det behöver inte vara när ni varit uppsagd eller chefen skällde ut, utan det kan vara mindre grejer också. Men försök att identifiera en situation på jobbet som påverkade dig negativt. Hittat något? Sen så fundera på, och antingen funderar ni själva om ni vill det, reflekterar, eller så pratar ni med någon som sitter bredvid eller bakom eller någon annan i närheten och fundera just på det här. Vilka delar i skarp påverkades hos mig? Ibland är det så att alla aktiveras och ibland är det så att någon aktiveras. Och i regel så är vi mer känsliga för någon av de här. Vi reagerar alltså starkare på det. Men fundera på vilken eller vilka av de här som aktiverades i dig. Intressant. Bra exempel. Någon annan som har något ni vill dela? Ja. Vi satt i ett möte nu, där vi skulle leda mötet, där vi hade förberett allting.
av personen som var nyckelfiguren i mötet var helt förutsedd i sina beteenden. Han kunde lämna, kanske kom han tillbaka. Vi kände också att det passade in, eller boxade in på alla fem områden. Vi hade ingen kontroll, trots att vi var egentligen de som hade förberett allting. Vi kände inte särskilt schyssta på honom att bara lämna. Så det behövs ju inte så stora saker. Det behöver inte vara det här liksom uppsägningssamtalet eller stora omorganisationer. Det här händer hela tiden i vår vardag. Och det här är också kopplat till det som man pratar om, att vi måste omdefiniera ledarskapets betydelse utifrån den här nya forskningen. Och att som ledare så handlar det om att hjälpa människor att bli trygga så att inte amygdalan tar över. Och då behöver man ju som ledare ha koll på de här. Det är ju de här som man ska jobba med i vardagen i sin organisation. Och enda sättet att lära sig det här systemet är att börja med mig själv. Vilken typ av sociala situationer reagerar jag på? Min hjärna. Och vad händer i min kropp? För det som är intressant är att den här typen av reaktion, den händer alltid i kroppen först. Innan den är här. Det händer någonting. Vi kanske blir lite svettiga om händerna. Lite röda på halsen. Man får lite hjärtklappning. Man börjar vrida på sig. Och det är det man behöver börja med som ledare. Att börja bli uppmärksam på. Vad är det för typ av situationer som väcker det här hos mig? Är jag känslig för någon av de här? Att börja bli medveten. Och har man väl som ledare blivit medveten, då först kan man börja jobba med hur ser jag att andra är fast i sitt hotsystem. Så jag kan hjälpa dem. För grejen är också att chefen smittar ju alltid. Och det innebär att om chefens hotsystem är aktiverat, då aktiveras per automatik medarbetarnas också. Och då blir det liksom en dödfull process att försöka jobba med skarfmodellen. Utan man måste jobba med sig själv först. Och då kan man använda de här teknikerna som ni också lyfte. Alltså återhämtning, skriva ner, försöka få upp det i medvetandet. Så att jag kan liksom, nu var det en sån här situation. Nu gick de förbi och går ut och äter lunch och de frågar inte mig. Jag vet ju att jag reagerar på det, men det betyder ju ingenting. Och på så vis blir man mer medveten och så kan man få ner amygdala-frekvensen. Och då kan man börja jobba med det här i sin grupp eller med sina medarbetare. En fråga. Finns det en koppling mellan skav och min värdegrund? För jag kan tänka att rättvisa för mig var jättestarkt. Ja. Jag vet att jag har den värde. Absolut, det gör det. Och det är det som är så intressant, om ni bestämmer er för att nästa vecka ska identifiera fem sådana här tillfällen när jag själv agerade eller reagerade, då kan ni ju se att ni kommer ju se ett mönster till slut. Att för några så är det kanske som det här med tillhörigheten i gruppen, det är så starkt för mig, och rättvisa kan vara jätteviktigt för någon annan. Jag tänkte att jag är klar nu. Nu har vi haft ganska många frågor här idag. Men är det någon som känner att jag har den här frågan och den har fått ställa till Maria innan vi släpper iväg henne? Ja, där har vi en. Jag är lite grann i samma anda som senaste frågan. Finns det några kulturella aspekter på det här, Mark? Alltså jag tänker, det kan ju vara lite halvkontroversiellt möjligen, men skulle man, alltså, en tanke jag hade är att vi svenskar tenderar att vara ganska orienterade mot tillhörighet och rättvisa, men så kanske det inte nödvändigtvis är i andra länder. Det kanske status och kontroll har större fokus, eller liksom finns liksom latent på ett annat sätt. När man har forskat på det här, på själva SCARF-modellen och de här fem dimensionerna, så säger man att det ser liksom likadant ut i hela världen, oavsett ålder, kön, folkslag, erfarenhet. Men tänk på det att vi pratar om omedvetna processer nu. Sen har vi ju medvetna processer också, och där
är vi ju mer kulturstyrda, vi har våra värderingar, vi har vår erfarenhet. Så det här är ju, ni får tänka att det här är liksom omedvetna reaktioner som är kopplade till vår överlevnad. Och där funkar det samma för alla. Mm. För man integrerar det här tänket i sin management så att säga, så ska man, jag menar, man behöver inte nödvändigtvis tänka i termer av kulturer även om det finns en aspekt på det. Men du skulle liksom rekommendera att man jobbar med det på ett mer generellt plan. Man behandlar alla på samma sätt så att säga utifrån den här modellen, eller vad är din rekommendation? Ja, men jag tror att det är viktigt att som ledare, det börjar ju med att jag som ledare förstår det här, känner igen det hos mig själv, blir medveten och sen hittar de verktyg som passar er för att jobba med det. Och sen behöver man ju involvera sin grupp i det här också och hjälpa dem. Alltså, när är det jag som ledare väcker det här amygdala hotsystemet hos andra? När ser jag att jag har gjort det? Kanske helt omedvetet. Och börja agera och hjälpa de personerna att börja bli medvetna. Ja, en fråga här. Ja, det är det. Det finns ju skillnad. Alltså man kan säga så här för att bara väldigt, väldigt enkelt, så har vi alla olika amygdala. Alltså det har ju att göra med, det kan vara med alltså neurologiska sjukdomar eller symptom. Man säger ju också att anknytningen när man var bebis, alltså pytteliten, spelar stor roll. Så har man vuxit upp i en miljö där man fick som barn lära sig att vara på sin vakt, då har man som vuxen också med sig en mer aktiv amygdala. Och tittar man till exempel på psykopater, då säger man ju att de har för liten aktivitet i sina amygdala. Alltså de har inte samma överlevnads, därför de går in i farliga situationer och gör. Och kopplar inte det till känsla. Så att det finns jättemånga varianter på det. Men det påverkar både vad vi har med oss i arv, uppväxt och om det finns någon neurologisk symptom eller sjukdom. Ja. En sista fråga hade vi här någonstans. Ja. Får vi det med presentationen? Ja, det kommer ni få. Det skulle jag sagt i början. Superstort tack. Det står också, som ni ser, lite forskningsartiklar och litteratur som kommer finnas med i presentationen. Det vi ville nämna är att vi kör nu 5 stycken datum faktiskt med workshopar halvdag som vi kör med Maria här på Handelskammaren, om ni är intresserade. Allting ligger på hemsidan, kommer även att ligga med i mejlet ut. 13 mars är nästan bokad, så vi lägger in den i maj också och sen kör vi 2 halvdagar i oktober. Men det kommer att ligga med. Nu var jag så här, bikupa, jag tycker ni har tänkt och liksom, ni har varit så aktiva idag. Men ta bara en liten 30 sekunder för er själva och så fundera igenom liksom, vad tar jag med mig härifrån? Så gör det. Tyst. Över. Det går ganska fort. Jag kan säga att om jag får önska att ni tar med någonting härifrån, så är det den här insikten att vi är inte så rationella som vi tror. Det är den första. Den andra handlar om att vi kan påverka både oss själva och andra människor i vår omgivning. Apropå det här, liksom, andning med alla de här teknikerna och så har man faktiskt en möjlighet att påverka. Och nummer 3 är att fokusera på att skapa ett gott samtalsklimat. Där man känner att man har varandra, har each other's back. För då kommer man att nå så himla mycket längre. Så nu, reser du upp. Maria gjorde det innan. Reser du upp. Sträck på ryggen. Ett djupt andetag, ett leende. Och så får ni gå ut och ha en härlig fredag.